Okej. Nu har vi pratat väldigt mycket oro och väldigt mycket negativa utsikter. Men det finns ju säkert någonting som är köpvärt på börsen. Mm. Ja, det gör det absolut. Jag har ju länge pratat om guld utifrån en sorts säkerhetsperspektiv. Att folk kommer fly till guld och nu är det en del så att det är en bubbla. Och det kan hända att guldpriset kommer falla tillbaka lite grann. Men fortfarande ser man att också att där har vi asiatiska och indiska, kinesiska och indiska köpare av råvaran som sådan. Så jag är väldigt förtjust i ett norskt noterat bolag som heter Avocet Mining. Avocet, det betyder skärfläcka på svenska. Det är en fågel, men Avocet Mining. Och de tjänar massor med pengar just nu naturligtvis. Och de kommer dela ut en utdelning här i september. Köper tillbaka egna aktier och är definitivt också en uppköpskandidat. Men du, de är inte riskfria de här bolagen. Absolut titta inte. Titta på vad som hände med Endomines. Som kom med ett pressmeddelande om att det var inte så himla stora reserver i gruvan som man trodde. Nej, så men där har det kommit precis tvärtom. Att de hade större reserver i Avocet Mining än vad de tidigare hade trott. Och det finns stora... det kommer komma fler uppgraderingar. Det har de ju sagt under hösten också. Okay. Så det är ett bolag vi gillar. Och sen gillar vi ju hälsosektorn också. Och då är det ju ett bolag som jag nämnt förut och det är för att det är en fantastisk produkt och det är Probi som säljer till Proviva. Det är säkert fler i fabriken som kanske har smakat Proviva. Men de som levererar den goda bakterien heter Probi och de har en nettokassa på 90 miljoner, delar ut också, har en direktutdelning och dessutom så har de då inlett det här samarbetet med Danone. Och Danone ska lansera Proviva i hela världen. Och så då kan man ju bara tänka sig att Danone ska sälja lika mycket som de gör av sina andra probiotikaprodukter, 35 miljarder kronor. Så att, det är en uppköpskandidat det också. Det ligger inte i kursen redan då? Nej, det tycker jag inte. I och med att den ligger på samma nivå som när de ingick avtalet med Danone. Mm. Och de ska väl lansera i Finland har jag förstått nu under dagarna här och så ska de lansera i andra europeiska länder senare i år. Och så du vill ha tre eller ska du anföra komma till? Nej, vi kan spara din sista. Mm. Om du håller det på ett lite mer generellt plan, är det utdelningar du tittar på? Jag tycker visibilitet. Alltså, hur kan man känna, vet vi ganska säkert eller vet vi aldrig. Men så att säga, vilken sannolikhet kan vi ge att faktiskt vinsterna kommer att ligga inom en viss härad under nästa år igen och nästa år igen. Har vi bra visibilitet? Vad ser vi bra in i bolagen? Jag tror stabilitet i kassaflöden är viktigt. Och jag tror att det är rätt att titta på direktavkastning, det vill säga utdelningsnivåer. För som sagt, när de ligger, min långa lista här, alla de här bolagen, jag tror det kanske är 60 bolag på den här sidan, ligger över 4%. Och det är ju rätt hyggligt om man dessutom bedömer att värderingen på bolaget är ganska låg. Vi kan titta på så att säga, lite längre, inte bara säga men nu är det P7, utan någonstans vi tittar bakåt och jämför med hur bolaget har värderats, kanske både på toppar och bottnar någonstans. Vi tittar 10 år bakåt och vad bolagen har levererat för marginaler. Vad är de inne i för tillväxtfas? Och behövs det investeringar i deras verksamhet? Krävs det mycket kapital? Jag tror liksom leta mycket sådana typer av egenskaper hos bolag och aktier. Där tror jag att man ska lägga vikten just nu. Mm. Alltså direktavkastning, om vi har en lista som du har på bordet där på direktavkastning, då är det alltså utdelningen förväntas bli 12 kronor för det här bolaget nästa år och så är aktiekursen på en viss nivå och då delar vi det. Så har vi en direktavkastning. Vad är det som säger att utdelningen blir 12 kronor nästa år? Ja, alltså givet allt det här precis. Med om vinsterna vi har pratat om. Exakt, nej, men det hänger ju ihop med hur mycket delar bolagen ut. Vad har de för utdelningspolicy och hur stabila är vinsterna? Vissa verksamheter är ju trots allt lite mer stabila än andra. Har vi ett hyggligt stabilt bolag, det vill säga att det kommer sannolikt, vinster behöver kanske inte ens, vi ser att den rör sig, ungefär blir ungefär som i år. Vi vet att bolaget kanske delar ut, har en policy att man delar ut mellan 30-50% av vinsten. Många bolag har lite som, det anses ju lite fint bland bolagen att inte sänka utdelning. Det är många bolag som strävar efter att inte behöva göra det.
Och jag menar, här kan man hitta, nu hittar man ju många bolag, jag menar H&M, 5% direktavkastning. Jag tycker att, jag menar, vi må oroa oss för konsumenten världen över, men någonstans så vet vi att det här är ett bolag som har en fantastisk historik. Det känns inte fel, och som sagt, på en verksamhet som ändå växer. Dessutom så säger vi har lite inflationsproblem, för vi vet, ni vet att vi läste om höga bomullspriser och sånt tidigare i år. Många av de här råvarupriserna har ju fallit tillbaka, vilket de ska göra när vi nu ser en lägre tillväxt i världen. Transportkostnaderna har sjunkit tillbaka lite grann, mycket av det som var ett problem. Jag tror inte att man ska gå in aggressivt i detaljhandel, men H&M känns som, kan man liksom stoppa det i byrålådan, så tror jag att det kommer att vara, jag tror det kommer att vara ett bra inslag i en portfölj. Det finns andra, jag tycker teleoperatörer, man tittar likadant, hyggligt stabilt. Vi kommer antagligen använda våra mobiler, vi kommer fortsätta använda och antagligen öka datortrafiken. Tele2 som ligger, tittar på prognoserna som sagt här, ligger runt 9, 10, 11% de närmaste åren. De har ju sagt att man behöver inte så mycket pengar i verksamheten. Det är bra kassaflöden. Man kan skifta ut de här pengarna. Sen tycker jag att i en normal börs så tycker jag inte att direktavkastning är så intressant. Jag tycker att det är det nu. Därför att nu är det icke ett normalt läge. Nu är det ett osäkert läge. Och som sagt att man måste fundera över, tror vi att de här kommer att hålla utdelningarna? En del kommer ju inte att kunna göra det. Därför att vinsterna faktiskt kanske kommer att falla. Det finns ju en politisk risk med teleoperatörerna. Det är ju att kanske stater nu som är lite fattigare vill öka skatterna på teleoperatörerna. Så det tycker jag är en politisk risk. Jag hade gillat teleoperatörer om inte jag bara tror att politikerna är särskilt i Europa som behöver pengar. De kommer att säga att nu vill vi ha lite av er enorma cashflow här. Det där är en risk på samma tema, är ju lite grann, alltså man säger egentligen då medicinteknik, läkemedel, alltså allting sånt här som staterna investerar i, som man kan hålla nere på. Byggande. Alltså, å ena sidan behöver man ju stimulera ekonomin och göra de här infrastruktursatsningar och annat. Å andra sidan har man inga pengar om man ska finansiera det statligt. Så jag tror det är som lite, det är lite farligt, och vi kommer att få lite såna rugga politiska inhopp och beslut, och ja, det kan störa bilden. Ja, vi har fått H&M och Tele2 av dig, och det var ju hyfsat defensiva förslag, får man kalla det. Men jag frågade dig, Ann, om verkstad innan, och jag tänkte höra vad du tycker om, alltså, själv tycker jag att Volvo ser fint ut på 75 kronor. Mm. När det bara var en månad sedan den kostade 100. Mm. Men nej, alltså, jag kan säga så här att vi hade en väldigt stor short-position i massa verkstad, både finsk och svensk verkstad, innan vi gick in i det här i våras, så att säga. Men vi har nästan köpt tillbaka alltihopa, för vi tycker att nedsidan är så pass begränsad. Ja, okej, vi är tillbaka till det du sa, att det är, om det inte är P7 så är det i alla fall 11-12. 11-12, och då finns det, och då finns det andra bolag, särskilt i Danmark, som är fruktansvärt dyra. För det är nästan alla danska bolag, så då ser vi det mer intressant att ta tag i dem och använda dem som hedge på kortsidan. Och använda dem för nedgångsspekulationerna. Ja, därför att det är... Det finns ingen grund till att danska bolag ska ha dubbelt så hög värdering som resten av världen. Mm. Jag tror att har man lite längre placeringshorisont, så som sagt, då tror jag att man ska tillbaka lite grann till det här, som sagt, tillväxten som trots allt finns på många marknader, och de verkstadsbolag som har stora exponeringar mot dem. Okay. Så kan man stoppa det i byrålådan, kan man köpa. Ja, men du är ändå lite försiktig. Du vill vara försiktig med verkstad. På kort sikt, om man säger att man har pengar nu som man ska investera, då tycker jag att man kan avvakta. Okej. Jag vill också prata lite om bankaktierna, därför att de har fallit väldigt mycket, och man vet inte riktigt egentligen. Nu har det, kring Swedbank till exempel, så säger de att Swedbank ska köpa tillbaka egna aktier, alltså förminska sitt eget kapital och få större avkastning till ägarna. Anders Borg säger att jag gör inte det, för ni får inte förminska er kapitalbas, för ni ska ha kapital till svårare tider. Jag kan inte tolka det där. Vem vet vad och vad är det som gäller? Nej, men alltså, det är bara att se hur likviditeten har torkat in bara de sista veckorna. Och jag var, någonting vet Anders Borg om som inte Mikael Wolf vet om. Men det är alltså, jag pratar med bolag som säger att det är mycket svårare att få lånat och få krediter på vissa typer av investeringar och så vidare. Och banker som inte litar på varandra, de här ryktena som blommar upp. Och... Samma fenomen som under 2008. Ja, bara att det liksom började så här. Varför i onsdags i förra veckan så sa Bank of America, vi behöver ingen pengar.
Och sen går de nästa dag och emitterar till rabatt till Warren Buffett och ger bort massa warrants och utvattnar sina stackars existerande aktieägare. Mm. Och så går Bank of America och säljer sin andel i en kinesisk bank i måndags. Det är klart de behöver pengar. Och jag tror på IMF-chefen Christine Lagarde att de måste, alltså bankerna måste kapitaliseras upp. Därför man kan inte komma tillbaka till bankakuten igen och säga att oj, nu hade vi det så kul igen så vi lånat ut allihopa, nu är det slut. Och som en konkret åsikt om bankaktiers värde just nu, landar du i åsikten att... Nej, jag skulle i alla fall inte köpa. I alla fall inte köpa bankaktier. Nej. Nej. Skulle du göra det, Ann? Jag avvaktar. Jag tror att det kan bli läge. Men det känns inte heller som att vi tar den striden just nu. Jag tror att alltså, svenska banker ser ju generellt sett välkapitaliserade ut. Mm. Och har en fin intjäning i många delar av verksamheten. Men så tar jag det tror, säkra för... Ja, men lite, alltså, banksektorn påverkas internationellt. Och det är stökigt. Och då tror jag man kan vila lite på handen. Ragnhild, du har sagt Avocet Mining och Probi. Du ska säga en till. Ja, jag går gärna också för megatrenden när jag ser på bolag. Tycker jag en sak, när man köper individuella bolag ska man tänka så här, kan tänka mig köpa hela bolaget 100% och det skulle kunna ge mig en avkastning som är förnuftig över tid. Ja, det gör jag på sätten. Ja, det gör Probi. Och så har jag en tredje, men då är det en och det är, måste jag ta svenskt eller kan jag få ta något annat land? Helst svenskt. Det är Stockholmsbörsen vi pratar idag, tycker jag. Okej. Okay. Mm. Då tar jag väl Saab. Och då säger jag Saab Defense och inte Automotive. Därför att det är ett andra bolag. Köpet, helt gratis. Nej, nej. Inte Saab Automotive. Nej, jag vill bara ha... Därför att det är helt okay. Ett säkerhetsbolag. Gripen här. Nej, vi pratar säkerhet. Vi behöver ökad säkerhet i samhället rent generellt sett. Och Saab har utvecklat sig till att bli egentligen en IT-bedrift som jobbar väldigt mycket med säkerhet. Det är också försvar och så vidare. Men de har den högsta nivån på försvar, men de har också ökar den civila biten. Och det är tyvärr en megatrend att vi behöver mer säkerhet. Och jag bor ju halva tiden i Norge, så det har vi fått stor erfarenhet i somras av. Jaha, Saab. Ja, Ann, din sista, tredje. Jag har så svårt att bestämma mig. Jag tycker att jag har så många bra alternativ. Så jag får lite mellan spelbolag och Mekonomen. Så nu har jag satt båda. Vad sa du? Spelbolag? Spelbolag. Ja, men det finns ju fler. Ja, jo, men absolut. Man kan välja lite vilket man vill, tycker jag. På samma tema egentligen. De här direktavkastar 6, 7, 8, 9%. Betsson ligger runt 8 nästa år. Unibet 6% ungefär. Det här är ju stabil verksamhet, icke-kapitalkrävande. Om något så har vi sett ett lite positiv effekt i lågkonjunktur. Spelandet verkar, kanske tyvärr, men verkar ganska konjunkturokänsligt. Det tycker jag är argument som talar för de här bolagen. Och en liten då vinkling på Mekonomen som jag tycker är ett otroligt intressant litet bolag som utmanar givna strukturer. Varför ska man kunna handla mat på helgen och inte serva bilen? Och visar på en otroligt intressant tillväxt. Lite, kommer att fungera lite grann, tror jag, oavsett vad som händer runt om i världen. Det är en affärsidé som de gör det fantastiskt bra. Och att man lagar sin gamla bil en gång extra. Man gör ju det också. Det är också lågkonjunktur. Alltså, som sagt, om något så kan det vara en positiv. Mm. Men du måste välja en av de här. Nu har du tagit Betsson nu. Ja, men jag tycker det. Ja, men jag väljer Mekonomen. Mekonomen, okej. Okay. Så fick du det sagt med, med spelbolagen också. I alla fall. Ja, men det var väl taktiskt. Ja, det var det verkligen. Ja, men man ska jaga direktavkastning. Man ska hålla sig ifrån banker och verkstadsaktier just nu, men det ser inte nattsvart ut ändå. Det är så jag tolkar er. Ja, men vi kommer lite det du var inne på. Vi alla behöver leta avkastning någonstans. Och som sagt, det ser ut att finnas hyggligt bra avkastningskällor på börsen. Men lite, som sagt, var lite picky. Var lite sådär. Inte hela. Publiken, är det någon som vill fråga? Ja. Det där utländska bolaget du knystade om, vilket var det? Avocet Mining. Ja, det där du hade. Jaha. Istället för Saab så var du inne på något. Wilhelm Wilhelmsen.
Det är världens största biltransportör, alltså de är logistikbolag och transporterar mycket gruvmaskiner, lantbruksmaskiner, och det är det stora efterfrågan till eller efter till Brasilien och Australien och så vidare. Norska börsen, Wilhelm Wilhelmsen. Har vi någon mer fråga? Där har vi en. Okej. Det kan hända att det egna kapitalet inte är det egna kapitalet. Det kan hända att man har, det vet jag inte. Jag vet inte vad består det egna kapitalet av, men jag inte vet vilket bolag det är. Det kan ju vara ett bolag som... Okej. Opcon. Jag kan för lite om det, men det kan ju vara eget kapital kan bestå av så mycket som kanske skulle ha varit nedskrivet till någonting. Eller så är det att marknaden har är så, det kanske är för lite likviditet eller något som gör att det är en utförsäljning så att säga av aktier, men jag kan för lite om det, men checka vad eget kapitalet egentligen består av. Det finns väl ett tvivel kring verksamheten som speglas någonstans i kursen. Ja, det kanske kan hända eventuellt. Vi får se. Har vi någon mer fråga? Där har vi. Axfood och Astra. Nej, Astra är ju en evig billig aktie. Den är på P7 och vi vet att de har en dålig pipeline av nya produkter, men de ger en fantastisk direktavkastning. Alltså utdelning, och de har en bra balans och de kan dela ut i princip hela aktiekursen de närmaste 6-7 åren, så då sitter du igen med så att säga det du har betalt idag. Axfood, det har jag ingen kommentar till. Ann, har du Astras direktavkastning i din lista där? Ja, 6%. 6%. Axfood 5%. 5%. Men det är ju stabila aktier som gynnas i de här perioderna. När man kanske börjar vilja leta lite mer tillväxt någonstans, så är det tydliga säljkandidater. Men just nu, så som sagt, med det läget, då kan man nog leva rätt väl med dem. Vi är på övertid nu, hörni. Men en sista fråga kanske. Skanska! Byggbolagen! Alltså, det är lite olika mellan olika byggbolag. Det kommer behövas en del infrastrukturella projekt. Och jag tycker kanske... Skanska har en del lite problemområden som i och för sig hanterat ganska bra. Jag föredrar i så fall NCC i det sammanhanget. Helt överens. Helt överens. Ja, så bra. Ja, trevligt. Ja, nu har vi en ivrig hand där också. Lundbergs köper mycket. Han sägs vilja ta över de här bolagen. Kommer det gynna börsen eller inte? Frågade du om köpen i industrivärlden? Eller? Ja, det var det jag tyckte. Om han tar över... Om Lundberg ska ta över industrivärlden? Ja, jag tror inte det är möjligt. Det är inte möjligt att komma så nära Handelsbanksfären efter lång tid i Handelsbanken. Men han är nog välkommen som en del i den sfären. Jag tror inte att han tar över, men han får vara med. Han är ju känd som en långsiktig ägare. Otroligt långsiktig, absolut. Ja, kära vänner, jag tror vi har benat ut lite. Vi kanske är mer förvirrade, men på en lite högre nivå i alla fall. Vem vet? Jag hoppas vi ses om ett halvår ungefär igen. Då kommer Placera nu ha en ny sån här träff. Tack så mycket. Tack ska ni ha.